Tjena. Hej. Jo, jag tänkte dra nu så någon måste skriva på faktura. Jaha, vem är du? Ja, det var jag som gjorde Björne. Björne? Ja, som är inne i dräkten. Jag brukar åka runt och göra Björne. Vadå, brukar du åka runt och göra Björne? Ja. Du menar att, ja. Folk kommer och betalar, ja, för att du ska prata så? Jag är lite speciell röst så. Jag brukar åka runt och göra Björne och sådär. Ja, det finns rätt många idioter. Jag har bråttom hem, vet du. Ja, mitt ex kanske är med på efterlyft så. Så kolla på det så. Men du, faktura, jag måste dra. Ja, jag är lite upptagen här. Jag vet inte om du ser det, men det händer grejer här så att jag måste ta itu med det lite grann. Ja, men vad då? Känner du inte igen mig? Nej. Ja. Men vad då, känner du igen den här då? Hallå. Det är jag som är inne i dräkten. Som åker runt och gör Björne. Du är väl inte inne i den dräkten? Du håller ju inte. Nej, men jag var det förut. Och nu måste någon skriva på faktura. Jag ska ju köpa båt för fan. Det är ju svindigt. Nej, jag är ledsen. Jag vet inte riktigt vad du pratar om. Men vad fan, pengarna måste ju in. Känner du igen mig nu då? Hallå? Nej. Det var lite grann så här. Jaha. Vad fan? Tror det är kul att ha den här rösten? Jag har haft den här rösten sedan jag var liten. Tror det är lätt att få bjuda på krogen? Fan också, jag står där. Tjena, får man bjuda på någon? Om man skrattar och ställer fram blödsmjöl. Fan också. Jag måste ju få in stolarna. Vad känner du igen mig nu då? Jag hatar snigel. Fan vad tråkigt det. Hallå. Kan du skriva på fakturan? Ja, det är väl klart att jag känner igen dig. Herregud, jag vill ju bara jävlas lite med dig. Fattar du? Jag har funderat. Kan vi ta den här? Det måste vara jävligt varmt i den här dräkten, är det inte det? Så in i helvete! Ja.